Hej och välkomna till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida har jag författaren, min bloggkollega och till lika namn Peter Westberg. Har du blivit lite trött på att dra det där introt? Nej, men... men vem var det? Var det förra gästen som satt och sufflerade mig? Mm. Funkar det för att kunde intro. Idag har vi också två gäster. Mm. Så att, ska vi hinna med det så är det nog bäst att vi kör igång. Jag tror det. Men innan vi gör det så glöm inte att följa oss på sociala medier. Vi finns på Instagram och Facebook och alla avsnitten läggs upp på YouTube. Så att de finns där allihopa. Och Spotify. Jajamän, och jajamän, glömde så, häften nu. Ja. Så är det. Men nu kör vi igång. Ja. Våra gäster denna vecka är duon som 2020 släppte första boken i en serie som handlar om ett väldigt aktuellt ämne, nämligen AI. Nu är de aktuella med nya boken Ransom Time, Åsa Schwartz och Lena Kalin. Varmt välkomna till Ljudboksklubben, gubbduon som än så länge inte ersatts av AI. Nej, nej. Det kan hända när som helst. Precis. Trevligt att ha er här. Ja, tack, tack, tack. Också. Ja, precis. Härligt, fint. Ja. Ja, det är ju faktiskt, det är, just nu så är det ett väldigt, väldigt hett ämne på både kultursidor och sommarprogram och annat. Så. Ja, absolut. Så det ligger nog rätt i tiden. Ja, det gjorde det kanske redan då när vi skrev om det först. Mm. Men det var inte så många som hade liksom fått liksom gått igång på det ändå. Nej. Nej. Nu är det överallt. Det var lite före er tid. Ja, vi var helt enkelt. Ja, vi kommer nog komma in på en hel del mer AI under. Men vi börjar med att, som sagt, hur började ni två skriva ihop? För ni har ju lite olika bakgrund. Ja, vi är ju olika på många sätt. Ja, vi är väldigt olika faktiskt egentligen. Ja, det börjar, ska vi dra långa eller korta? Kör en långa, vi kan censurera om det blir tråkigt. Ja, okej. Ja, men det är bra, då keep it borta. Ja, när var det? Det var strax efter att jag hade flyttat tillbaka till Stockholm. Ja, 2009 någonting sånt där. Så träffade vi. Ja. Och det började med att jag släppte en bok. Och då var ju Facebook nytt och folk visste inte riktigt hur man hanterade det och sådär. Så att jag skapade en profil på Facebook som var huvudpersonen, liksom marknadsförings. Mm. Och sen så blev det en skådespelerska där som gjorde lite filmer och sådär. Mm. Och sen så körde jag boken liksom från hennes perspektiv på Facebook. Och från början så trodde jag att alla att det var en verklig person i och med att man inte hade det där kritiska tänkandet, så det blev en jädra massa snack om det. Precis. Men så var det någon som var i kommentarsfälten och liksom drog igång historien ännu mer. Ja, nej, men jag hade ju fattat att det var en fiktiv person. Ja, ja. Så jag gick in och låtsades att jag var kompis till henne. Ja. Så att, det var jättekul. Ja, men du var dig själv? Du var in. Nej, jag var mig själv. Ja, ja. Ja. Och så kom du på releasefesten och sen så började vi dela frilanskontor och sen så skrev vi bok. Vi sa redan från början när vi började dela frilanskontor där. Åsa satt på ett frilanskontor på Söder och de hade en ledig plats. Så att Åsa frågade om jag ville ta den, så då satt vi bredvid varandra och jobbade. Mm. Och då så sa vi att någon gång ska vi försöka skriva någonting tillsammans. Mm. Och så gjorde vi det. Nu, ja, så blev det till så sist, bara. Till slut så fick vi möjlighet. Ja. Jag fick ett arbetsstipendium som gjorde att jag kunde liksom fokusera lite mer på eget skrivande. Mm. Mm. Det var en annorlunda... Ja, alltså det är jättespännande att höra hur saker och ting börjar. Ja. Alltså det var inte så rak väg. Det bara blev. Men vi har ju varit kompisar hela tiden, liksom umgåtts. Ja. Mm. Mm. Och det kan väl finnas, just det där att vara olika i ett samarbete gör ju, när det skaver lite grann är ju alltid lika. Två stycken likadana personer kan säkert väldigt snabbt ta sig framåt på just det spåret. Men det är ju svårt att växla över till ett nytt. Ja. Men alltså problemet är ju att det inte skaver. Det är där vi har en bra interaktion. Ja. Ja. Och sen så har vi helt olika
tankar, idéer och personlighet. Ja, precis. Ja. Verkligen. Ja. Helt olika arbetsmetoder också. Ja, vi är helt olika på alla sätt. Ja. Och ändå funkar. Ja. Ja. Men vi har samma humor, så att det är liksom, ja, du brukar lösa det. Det har vi. Det har vi. Ja. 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 Men då började ni skriva tillsammans. När var det då dockfabriken som ni började med? Ja, det var vår första. Hur långt innan den släpptes började ni skriva den ungefär? Oh, vi höll på ganska länge, för vi hade så många andra projekt. Kan det ha två år? Ja, ett och ett halvt tror jag i alla fall. Ja. Och hur dök själva idén bakom den upp? Ja, hur dök den upp? Jag vet inte, alltså, vi visste ju att vi ville skriva med AI. Ja, precis. Det är ju bland annat något som jag pysslar med i mitt andra liv. Mm. Och så vi pratar ihop oss där. Men det här är ju någonting som kommer, nu börjar liksom science fiction i verklighet. Ja, då kan man skriva spännande grejer om AI. Vi spånade nog bara ihop den gemensamt, tror jag. Mm. Ja, så var det nog. Ja. Men då är vi någonstans 2018. Ja. Och då var, om vi nu tittar på AI som företeelse, så är det klart att den fanns, men den var ju i sin linda. Och tittar vi, eftersom det accelererar så just nu. Så. Men det är ganska lätt att veta egentligen vad som händer. Det börjar kolla på lite science fiction-filmer. Ja. Jag menar det. Nej, men alltså det var ju ganska lätt att se vart utvecklingen var på vägen då. Ja. Det var ju inte... Nej. Fast egentligen var det så väldigt långsamt, så såhär puff. Ja. Man kanske hade trott att det var lite mer. Och vad fick ni för reaktioner när den släpptes då? Ja, alltså vi fick ju bra... Det var ju pandemiåret nu då, så att vi hade ju, det var ju inte optimalt att bokdebutera som författare du och då. Men vi fick ju väldigt bra recensioner. Alltså. De stora tidningarna tog upp den, Svenskan och GP och sådana saker. Ja. Så att, vi fick tyvärr inte möta våra läsare bara. Det var det som var. Det var det som, som var lite tråkigt. Eller väldigt tråkigt. Ja. Men jag menar, om vi nu tar så här spänningsgenren som en genre, så är ju den, alla vill vara i den mittfåran. Det är väldigt trångt där. För att sticka ut så behöver man hitta på någonting som gör att det inte är liksom grundmall 1A, utan och då är ju ett nytt ämne i det här fallet AI och den delen. Man kan ta i som man spricker en annan och så vidare. Men liksom, för att liksom komma igenom det här bruset så måste man hitta någonting som... Och det är klart att det är lite läskigt att prova en ny väg. Men visst är det, men vi är ju lite unika bara i och med att vi är två kvinnor som skriver ihop. Ja. Alltså det är inte jättemånga sådana författarpar. Jag kan inte komma på något på rak arm, men det finns säkert. Ja. vi har ju haft uppe författarpar, och våran käpphäst är ju att det nästan bara förekommer i Sverige. Alltså, det båda har författare, som är författare, det finns där man liksom plockar in en kändis för att liksom sälja mera, men där båda är författare och uttalat, så är det väldigt ovanligt. Men det är ju roligt i arbetsrätten. Jag tycker det, om man nu ser att det faktiskt funkar, och jag tror att Sverige är ett land där man testar saker och ting väldigt mycket, och där Storytel och andra hjälper till att se till att det faktiskt sker, så är jag lite förvånad över att inte andra länder sneglar på det och provar. Ja, det kanske kommer. Ja. Men alltså, jag tycker det, jag har ju skrivit både själv och det har ju du också, vi har skrivit tillsammans, så jag tycker det tvingar en att planera bättre när man skriver tillsammans. Man är tvungen att ha en tydlig tanke. Ja, och sen kan man växeldra också lite grann. Det blir liksom att när någon har en svacka så kan den andra liksom köra på lite grann. Men du nämnde att ni var så olika, framförallt i sättet att skriva och jobba. Hur ser olikheterna ut? Det är ju jättespännande. Jag vill lite säga, jag börjar långsamt och så ökar jag. Och sen så här på, när jag kört i 2 dagar så är jag överlycklig och det bara sprutar text. Lena spruta text 30 minuter, sen vill hon gå och fika.
Alltså, då har jag knappt börjat. Jag har ju lite koncentrationssvårigheter, vilket jag alltid har liksom fått förhålla mig till i mitt arbetsliv. Och, så jag jobbar väldigt effektivt på väldigt kort stund. Och sen går jag och gör någonting annat. Som fika till exempel. Ja, och under den tiden. Eller titta på fiskmåsar. Vi producerar ungefär lika mycket. Men vi har liksom helt olika tidshantering. Dålig timing där på fikat också. Man brukar uppoffra sig ibland. Och hänga med. Liksom. Om vi sitter tillsammans och skriver. Ja, så länge man får det funka. Det har ni uppenbarligen gjort. Ja. Men fanns det tankar från början när ni skrev Dockfabriken att det skulle bli en serie? Ja, det fanns ju tankar. Men det var ju också, förutom att vi vill skriva den här roliga spänningsromanen, så var ju tanken också lite att vi vill faktiskt ta upp lite viktiga saker som inte tas upp så mycket i spänning. Mm. Du var ju inne på det förut. Ja. Mm. Så vi har ju tanken på att börja med AI nu, Ransom Time då, som vi har gett ut. Det handlar ju om tiden och vårt liksom beroende av tiden. Det är lite svårt att greppa, men det är det vi försöker få folk att greppa, för det är ju faktiskt att ungefär allting är beroende av tid. Nej, men vi har ju haft en plan där från början liksom. Vi har ju någon slags idé om vad vi skulle kunna skriva om även i fortsättningen. Liksom. Det kan komma en fortsättning. Det kan komma det. Men det där är också lite intressant huruvida man planerar för en serie eller inte. Därför man kan, jag kan se att när, det liksom, när man planerar för en serie och nästan har du som du har tecknat upp till 5-6 böcker. Då kanske varje bok inte riktigt blir så fristående, framförallt om man går ut med det i förväg, vilket gör ju att du kan ju vara helt säker på att de där två huvudpersonerna kommer att överleva. Ja. För att det kommer komma en del två, en del tre och en del fyra. Är man helt säker på det? Nej, helt kan man inte vara. Någon av dem kan ju dö. Men oftast inte. Det är för att du bygger upp ett persongalleri som på något sätt ändå måste liksom. Men om man skriver varje bok för sig, då är den risken eller chansen beroende från vad man ser det. Så att jag kan. Jag är lite kluven i serie. Så nu brukar jag också ta upp att jag är lite less på serier som blir lite för långa. Det är svårt att hålla. Det är jättesvårt att hålla upp efter 4-5 böcker. Så kan det ju bli. Säger du som har lyssnat på alla Jack Reacher-böcker? Ja! Det har ju jag också. Vissa serier vill man ju bara följa hur länge som helst också. Ja, fast samtidigt så är det svårt att hålla den riktiga nerven. Det kan det ju vara. Ja. Och visst börjar han bli lite gaggig. Alltså det är jag. Alltså, nu börjar jag recensera honom. Vi ska gå tillbaka. Jag tycker det tråkiga är att han inte längre har någon som han. Han hade ju familj från början. Ja. Och den gillade ju jag. Liksom, relationer, och det är bara borta. Ja. Det är tråkigt. Ja. Sen störde du lite på att han ändrade längd. Ja, jag vet. Han ändrar längd efter en stund i boken. Det skyller allt på översättaren. Jag tog den engelska. Jag trodde att det var för att anpassa honom till Tom Cruise, kanske. Från 193 till 169. Ja, precis. Ja, det är också ett skrivtekniskt knep. Man kan vi släpper Jack Reacher. Ja, det går väl på. Men berätta lite mer om era nya bok, Ransom Time. Om jag börjar så fortsätter du. Ja, men så kan jag. Det är ju en deckare med paret Klara och Alex då. Eller det är liksom gryende par kan man säga. Där Alex är sexpolis och Klara är robotikprofessor på KTH. Och det är en ganska kul bakgrund de där två. Båda, de har ju också ganska olika personligheter. Men att då kan man också ta hjälp av tekniken och liksom forskning och sådana saker. Och samtidigt så har man den här polisromanen. Vill du fortsätta? Sen tar vi ju in också, det kan man säga, persongalleriet. Det kommer in lite flera kollegor till Alex som man får lära känna lite bättre och sådär. Och även Klaras familj får man lära känna lite mer också.
Så att det är på det personliga planet så blir det, tycker jag, lite mer mångfacetterat kanske just runt de här personerna. Ja. Vi har ju fått äran att förhandslyssna på den. Ja. Den rivstartar ju verkligen. Ja. det smäller i första kapitlet. Ja. En tågkrock som egentligen inte ska kunna ske. Nej. Sker klockan 3. Mm. Ja. Mm. Och det är ju så det börjar. Ja. Och sen så upptäcker ju då säkerhetspolisen Alex att det var ju inte bara en tågkrock utan det var klockan 3. Allting massa hände. Skit i hela landet. Ja. Allt stannade. Så att vi har liksom byggt upp ett terroristattentat som är liksom baserat på att det hände klockan 3. Mm. Att någon har kapat tiden. Mm. Mm. Och som ni var inne på så är ju som sagt tiden är en faktor som man kanske inte riktigt tänker på hur viktig den är. Nej. Därför att den finns alltid där. Vad det gäller. Mm. Alltså, idag behöver du inte ens ställa om klockan för det fixar telefonen åt den och så vidare. Mm. Men vad händer om det skulle fallera? Mm. Vi kan ju fundera, de som sitter och lyssnar på det här kan ju fundera på var tiden på klockan eller datorn, var kommer den ifrån? Ja, är det någon som har funderat på det? Ja. Kommer den dit? Ja. Och det är ju sånt som vi går till botten med i den här boken. Ja, och framförallt så här, viktigheten i det. Ja. Och som sagt, för vissa människor är en timme hit eller dit inte så stor. Medan i vissa fall så pratar vi hundradelar som faktiskt är helt avgörande. Mm. Jag menar, på aktiemarknaden är det ju väldigt roligt om man kan sälja saker innan man har köpt dem till exempel. Ja. Det blir ekonomiskt, kan bli väldigt fördelaktigt. Ja. och det är också väldigt bra att kunna veta var ett flygplan är. Alltså, så att flygledarkontoret vet var flygplanet är i förhållande tidsmässigt med ett annat. Mm. Så är det. Det är både negativa och positiva saker kan man säga. Ja, men så de aspekterna och sen sådana här saker som sjukhus och sånt där som också är... Ja, det är en aspekt som man kanske inte funderar på. Men när väl strålkastarljuset sätts på det så får man en inblick och en förståelse. Mm. Ja, vi har fått en hel del reaktioner från folk som jobbar med just det här. Som tycker att det är fantastiskt att vi har liksom tagit upp det för dem, eftersom de har varnat för sådana här saker. Det är ingen som bara, men vadå? Jag vill bara titta på armen. Men sen så är det som man tänker på detektivromaner som vi kanske pratar en hel del om här i ljudboksklubben. Det blir ju alla utredningar är beroende av videomaterial och mobiltelefoner och sådana saker. Mm. Då måste man ju veta när saker och ting är verkligen taget. Från övervakningskameror och sådana saker. Ja, och jag menar, tittar vi ur ett polisperspektiv så har det ju ritats tidslinjer sedan lång tid tillbaka. Mm. Och sen kanske de inte är sekundaktuella på samma sätt eller en sekund beroende på samma sätt. Men det är klart att tiden är alltid... Det var, förlåt om jag avbryter, men jag tänkte bara, det började ju liksom tas upp lite mer på nationell nivå tiden redan när Anna Lind blev mördad. Ja. Därför de hade problem i sin utredning, alltså de här videokamerorna på NK, de hade olika tid. Mm. Och hur skulle de då kunna bevisa och veta när olika personer har rört sig runt om på NK? Mm. Så då startades en massa så här statliga utredningar. Det finns faktiskt med i boken. Men det finns med i boken också. Så det var där folk började prata om tiden. Ja. Men vi hade en liten diskussion innan här om just så här, alltså, den är rätt så teknisk. Mm. Det finns ganska mycket teknik. Mm. Sen så förklarar man det på ett enkelt sätt. Men det flörtas en hel del med teknik. Och jag fångar citatet med han teknikern som hade en t-shirt där det stod det finns 10 typer av människor i världen. Mm. De som förstår binära tal och de som inte gör det. Ja. Jag tror att om man förstår det skämtet, då har man större behållning av boken. Man kan läsa den ändå. Det finns jättemycket spännande. Ja. Men jag tror att man har... Du får en nivå till om du förstår vad det är. Så kan det ju vara, absolut. Eller så är det säkert. Men vi har ju ansträngt oss för att skriva så enkelt som möjligt om det här ändå. Absolut. Ja.
Ja, men det som vi pratade om lite tidigare då, att dockfabriken som är liksom ettan i serien, där tog det en stund innan de som inte var teknikintresserade liksom, innan de tog upp dem, men när de tog upp dem så blev de väldigt nöjda. Absolut. Vilket gör att det är många fler som liksom förstår och intresserar sig nu för nästan. Mm. Och jag tror ju att den här typen utav böcker faktiskt behövs för att lyfta upp både teknik, AI och i det här fallet då tid. Eller om vi tar AI och tid som två stycken, så är ju det har ju inte speciellt mycket med teknik att göra idag. Nej, eller, det finns teknik i bakgrunden. Ja. Men så att säga, viktigheten utav det är en fråga som inte tekniker egentligen ska lösa. Utan samhället måste vara med och förstå och lösa och vara engagerad i frågan. Ja, det måste ju upp på hög nivå. Liksom. Ja, och då kan ju faktiskt romaner vara ett sätt att flytta det åt det hållet. Ja. Mm. Men jag skrev ju en bok innan vi samarbetade som skänktes till alla riksdagsmän av säkerhetsbranschen för att de skulle få reda mer på hur cybersäkerhet liksom, smyglobba för att det är viktigt med cybersäkerhet. Sagt, det är ett sätt att få in den. Mm. Ja. Nu är det här en spänningsroman eller en kriminalroman som står för sig, har ingenting med att få igång en debatt. Men jag tror att vi behöver hjälpa till. Det kan hjälpa till. Ja, jo, men den är ju liksom skriven både för att underhålla och för att väcka lite debatt. Men alltså främst för att underhålla, men även för att folk ska börja tänka. Ska tänka. Och den är spännande. Det är kul. Jättebra. Men ni hintade lite grann innan vi började spela in om vad som komma skall. Ni har lite nytt på gång. Ja. Vi gör någonting helt annat. Ja, det samtidigt. Har ingenting med teknik att göra. Vi kör liksom två serier samtidigt. Ja. Det råkade bli så. Varför inte? Den är bara lite crazy sådär. Ja, så vi har skrivit treboksavtal. Ja, treboksavtal. Som han, med ljudböcker. Ljudböcker. I första hand då. Och det brukar vi säga att det är lite svensk deckare möter Wednesday. Familjen Addams. Ja, precis. Ja. Svensk deckare möter familjen Addams. Ja, precis. Typ. Ja. Det är apropå nya grepp. Och det har ju lite med vår gemensamma nämnare, humor och morbiditet. Ja, precis. Nu köper jag rakt av. Det låter som någonting för mig. Det är det säkert. Men den första är ju klar. Ja, precis. Den kommer ut i jul någon gång. Ja, så tanken är att det ska komma en i halvåret sen av de där. Det är det. Bra tempo. Jajamän. Mindre fika, mer skriva. Oj. Nej, men hon vill låta henne vara. Hon får inte köra sådär. Det går jättebra. Jag fungerar ju så bra på det viset. Och tar vi bort fikat så tror jag inte det fungerar lika bra. Nej, det finns en risk för det. Ja, nu har vi kört in det här. Vi kan inte ändra. Nej. Det är jättekonstigt. Nej. Innan vi slår på kameran så konstaterar vi att du och jag var kollegor i branschen. Ja, ja. Men som sagt, du jobbar med säkerhet inom IT-branschen. Ja, så berätta mer, du har varit inne på det redan. Alltifrån sju nycklar. Ja, alltså jag har jobbat med det sedan jag gick ut universitetet faktiskt på 90-talet. Ja. Så jag har jobbat med cybersäkerhet eller företagets information och IT-säkerhet. Och det gör jag ju fortfarande, och det gör jag ju på måndag, tisdag, onsdag, gör jag sånt. Ja. Och sen så går jag och skriver böcker de andra dagarna. Så jag jobbar på ett bolag som heter Knowit och ansvarar för deras affärsutveckling helt enkelt. Så att, sitter med omvärldsanalyser och liksom var vi på väg och strategiprocesser och sådana saker. Så att, finns ju kan en anledning kan vara rätt så bra ingångar till just i alla fall den där serien. Adam-serien vet jag inte hur mycket. Nej, det är dock något helt annat. Den får ni köra torsdag fredag. Ja, precis. Den kör vi torsdag fredag. Så det är det jag håller på med. Och det är ju jätteroligt nu. När jag började så var det ingen som förstod varför jag skulle hålla på med det. Nej. Och bara varför. Mm. Och nu plötsligt så har jag faktiskt förstår folk att det är viktigt. För det finns ju inget idag som inte är beroende av IT. Nej, och där då säkerheten faktiskt är, alltså, och
återigen, när vi är tillbaka till AI, så är ju liksom säkerheten runt AI är ju, den kan ju till och med vara livsavgörande om vi ska dra med de stora penseldragen. För skulle det börja fallera på säkerhetsbiten, att saker och ting inte håller det måttet, så kan det bli farligt. Så att, och där finns ju faktiskt en ganska stor, liksom, vad ska man säga, folk har förstått det nu, men det tog några år, kan man säga. Ja. Ja. Även på liksom mer ledande nivå, på så här EU och Absolut, och jag menar vi ser upprop idag där man önskar att få sätta halt lite grann för att hinna ikapp. Framförallt med säkerheten. Så att det är en fråga som är väldigt, väldigt viktig. Men som sagt, du har inte bara skrivit teknikdeckar, utan du har skrivit en hel del andra böcker. Ja, innan dess så skrev jag. Då var jag ju lite mer inne på familjen Adams då. Det är ju en deckare och så är det lite morbid. Så precis. Men det är lite skräck. Skräck, spänning och sådär. Jag hade en radioteater faktiskt här också. En skräcknovell liksom och lite sådana saker. Så att, Jag gillar sånt, helt enkelt. Ja, det behöver inte bli om ursäkt. Nej. Så det har jag gjort tidigare. Jag tror att den första kom ut 2005. Mm. Så det är på ganska länge. Mm. Ja, det är en kul genre, skräck. Ja. Den började också där, men av någon anledning så fastnar man liksom i spänningsgenren till slut ändå. Eller fastnar. Det kan väl också vara som så att du säljer fler spänningsböcker än vad du säljer skräckböcker generellt. Ja, men så kan det. Om man nu liksom. Ja. Ska man ju byta om lite, man liksom hoppa fram och tillbaka lite. Ja, absolut. Kan man. Absolut. Och om vi hoppar över till Lena, du har ju skrivit ett antal barnböcker. Ja, det har jag gjort. Men det var ju ett tag sedan. Sen har jag jobbat som översättare på heltid. Väldigt många böcker översättare. Ja, sen millennieskiftet så ungefär så har jag jobbat på heltid som översättare. Över 100? Ja, gud ja. Jag har inte räknat dem, men det måste vara över. Berätta lite grann om hur det är att jobba som översättare. Ja, men det har varit bra. Alltså det är ju ett fritt arbete, även om man måste jobba ganska mycket för att kunna försörja sig på det, om jag säger så. Jag har ju haft turen att få väldigt många uppdrag så att jag har kunnat försörja mig på det. Men oftast så är det ju, alltså traditionellt så sitter ju en översättare ensam och jobbar med sitt och sen så lämnar man in manuset och sen så är det en redaktör som går igenom det. Men då har jag ju då haft lite mera udda uppdrag också, som det här med Dan Brown då. Jag har jobbat med Dan Brown-översättningar och där har det istället varit så då att man har fått åka utomlands och sitta inlåst som de sa. Liksom. Det är mer eller mindre inlåst alltså och jobba tillsammans med en massa översättare från olika länder som sitter i klump liksom och utan internetuppkoppling. Och med alla sina personliga tillhörigheter inlåsta i ett skåp så att man inte ska kunna fota texten. Det låter lite grann som Millennium Lagercrantz skrev Millennium-serien. Ja, det finns alltså en fransk film som har gjort lite grann ut efter det här projektet som heter The Translators. Och den handlar om ett gäng översättare som blir inlåsta i ett slott för att översätta en succéförfattare. Och så börjar de dö en efter en. Under mystiska omständigheter. Det är ingen rolig med era översättningar. Nej, jag tror inte det. Det kanske någon i Lena är här. Ja, jag lever i alla fall. Ja. Ja, men det när de böckerna släpptes så var det är de och Harry Potter-böckerna som på något, om vi tittar på en 20-årsperiod, så sticker verkligen ut. Ja, så kanske det är. Det är nog
får nog sätta en liten fjäder i den hatten. Ja, det har varit jätteroligt. Det har verkligen varit kul att jobba med Dan Brown. Jag har träffat honom också. Jaha. Ja. Ja, det är stort. Ja. Vi sätter upp honom på listan. Och ja, jag kan lägga av frågan. Det är så här, hur ser ni på AI inom bokbranschen? För återigen, alltså AI är någonting som alltså, vare sig vi tycker bra eller dåligt om det, så kommer det. Ja. Och det kommer fort, och jag menar från var det oktober, november förra året när ChatGPT släpptes, så har det verkligen accelererat. Så att, och vi ser bara senaste veckan så har kultursidorna debatterat AIs vara eller inte vara. Det är väl snarare den här frågan som vi inte ska diskutera. Ja, det är snarare den här frågan som vi ska diskutera. Översättning, det angår ju mer bara mig, liksom, så att säga. Men det är den här frågan som kan bli lite knepig, därför att Åsa tycker det här är jättespännande. Och jag tycker det är bara åt helvete. Liksom. Jag tycker att det är åt helvete spännande. Jag ser att det kommer att ske, absolut. Ja. Men, och jag ser väldigt många problem med det. Ja. Absolut. Men jag vet inte, jag tror inte att vi ska liksom. Ja, jag vet inte. Ja. Vi kan väl säga att det finns ju både problem och risker och massa saker som kan hända. Absolut. Och samtidigt kan inte jag tycka att det är väldigt spännande. Jag jobbar också på tekniksidan och tycker också att det är spännande. Samtidigt så att blunda för problem för att man tycker att det är spännande och lite kittlande, det tror jag är farligt, och framförallt ur ett säkerhetsperspektiv så är det farligt. Så att liksom se för- och nackdelar med någonting nytt. Mm. Det tror jag bara är sunt. Mm. Och sen, som sagt, om du sen tycker bra eller dåligt om det, det är en annan sak. Och det kommer folk liksom brottas med i alla tider framåt. Och jag ser det ju ur ett kulturarbetarperspektiv. Mm. Absolut. Ja, och för jag har ju försörjt mig på heltid som kulturarbetare. Mm. Så att där är vi ju från liksom helt olika miljöer, helt olika omständigheter och liksom allt sånt där. Så att det, ja. Mm. Men om vi lyfter frågan till en AI-fråga då. Ja. Det är ju precis på Dockfabriken, tidigare på kammaren. Mm. Och hela liksom riskerna med AI och vad som kan hända och sådär. Och det är ju, AI kommer ju förändra inte bara kulturbranschen, utan liksom, man har ju skoldebatten nu. Absolut. Lärarna hänger inte riktigt med. Nej. Det händer, man vet inte hur man ska hantera folk. Eleverna är duktigare än lärarna liksom. Absolut. Och så har det ju varit inom alltså allting som har med datorer att göra under en längre tid. Man har haft lättare att hänga med olika typer av system för att kontrollera fusk på uppsatser och så vidare. Nu hänger inte ens liksom skolinspektionens experter med längre. Men man kan ju se det lite, alltså att världen ändras, det gör den. Vi kan ta pandemin som ett typexempel där helt plötsligt fick hela Sveriges befolkning jobba hemifrån om man kunde. Jag kunde ha gjort det de senaste 10 åren utan problem. Jag kunde sätta vart jag vill och jobba. Och då kanske, så att säga, det arbetslivet, oavsett om vi pratar kulturarbete eller andra, måste börja hitta en mätmetod för mitt jobb. Inte att jag sitter mellan klockan 8 och klockan 5. Det kan vara att man har det att hålla sig i, för att det är lättare att boka möten med kollegor om man vet på ett ungefär. Men tiden kanske får en annan betydelse ur ett arbets
perspektiv jämfört med vad du hade tidigare. För tidigare gick du till jobbet och du stämplade in och sa att okej, nu är jag här. Mm. Sen, vad jag sen gjorde spelade inte så stor roll. Bara jag stämplade ut klockan 5 så kunde jag få min lön. Det tror jag vi behöver hitta ett annat sätt att mäta idag. Mm. Ja, så är det väl delvis. Alltså, ditt jobb är så. Ja. Mitt jobb är så ganska mycket också. Ja. Men det finns ju andra som har det där problemet. Ja, och framförallt att det kanske inte är samma måttstock för alla. Nej. Därför att om jag sitter i kassan på ICA eller om jag står vid ett löpande band så kan jag bara göra jobbet precis just där och då. Mm. Inga problem, då kan du ha en stämpelklocka för då är liksom... Men om jobbet är att gå omkring och tänka när man fika för att kunna skriva ner det. Det tar för tid. Det är ju faktiskt så. För återigen skulle vi låsa in dig i det där rummet och låta dig sitta och skriva i 3 timmar så skulle 2,5 utav timmarna inte vara någonting värt. Det kan jag säga att det var många fikapauser under Dan Brown. Det var väldigt mycket sådär, alltså vi hade ju en kaffeautomat. Så det minns du med värme, hör jag. Vi hade en kaffeautomat och man gick liksom fram och tillbaka till den här sura kaffeautomaten liksom. Bara för att få gå upp och röra på sig lite grann. Och så hade jag väldigt mycket musik i hörlurarna hela tiden. Liksom, för att, i de hörlurarna som inte var streamade. Så, ja, jag hade fått ladda ner liksom, grejer som jag skulle kunna spela. Liksom, så att jag hade Det var inte bara Dan Browns favoritmusik som ni fick lyssna på. Nej. Vi lämnar AI för tillfället. Jag pratar gärna AI. Men det var just bara översättardelen som det liksom precis, sig. Ja, precis. Kulturarbetardelen, där kan vi visa lite grann. Ja. Men det kan vara en intressant fråga om AI ur det största, liksom, det är bara liksom allmänt perspektiv. Mm. Spelar det någon roll om det är en människa eller en AI som har skrivit eller gjort det hela? Ja, det tycker jag ju. Ja. Tror du på vad vi pratar om? Man tittar på liksom Storytels nya såna här röster. Ja. De gillar ju jag. Ja. Men frågan är om... Ja, jag tror det beror på vad det är för någonting. Är det en lätt konsumerad novell eller en djuplodande Dostojevskij liksom? Jag föredrar ju då en riktig människa som läser in böckerna för att, och särskilt med tanke på att jag vet att de har det här som levebröd. Ja, absolut. Men alltså, ja. Jag tänker konsumentperspektivet. Ja, för min reaktion framförallt under de här debatterna är ju att det är så många som tycker att det är så väldigt viktigt att det är en människa som har gjort det. Min första tanke är ju, okej, då låter vi dig göra ett blindtest och se vilken du tycker bäst av text A och text B. Alltså det är ju liksom, alltså, för jag tror ju att vi redan är där, att vi inte, att gemene man kan inte... Ofta är det så, alltså det, Ja, nej men alltså, och då är ju så att säga frågan intressant, är det, spelar det någon roll? Ja, alltså det är ju en känslomässig fråga. Det har ingenting med teknik att göra. Ja. Så att, och återigen, det finns inget rätt eller fel. Nej, det beror ju på vem du frågar som sagt. Ja, absolut. Ja. Och som sagt, hur fort den utvecklingen går, det enda som styr det är ju konsumenterna. För det är som så att konsumenterna säger nej till AI-röster, säger nej till då kommer den bromsa upp. Är det som så att de säger ja, så kommer det accelerera. Ja, oavsett vad vi tycker om det. Ja, självklart. Så är det. Ja, men det är klart, jag hade inte velat lyssna på en bok som är skriven av en AI, men samtidigt så hade jag inte vetat. Alltså, om det skillnaden är så liten så vet jag inte om det heller. Men, och där hamnar vi ju också i det här att det, någonstans kommer det här att mötas på mitten, så att säga. AI kommer att bli bättre. Folk kommer att nöja sig med mindre, alltså färre nyanser, lite mer och sådär. Så att någonstans kommer det här att mötas på mitten. Och det är ju liksom, det är en oundviklig utveckling tror jag. Men,
Men jag vet nej, jag tycker det är en intressant fråga oavsett liksom vad man tycker om det. Jag tycker inte att det, för det handlar ju också lite grann hur du ställer frågan. Vi tar AI-röster som ett exempel. Om du ställer frågan, vill du ha en människa som läser eller vill du ha en AI som läser? Då lovar jag att 9 av 10 svarar att jag vill ha en människa. Eller kanske ännu fler. Om du ställer frågan, du kan halvera ditt pris på din ljudbokstjänst om du bara har AI-röster, så kommer svaret bli en annan. Alltså det är liksom, nej men alltså, och som sagt, återigen, rätt eller fel, det finns inget rätt eller fel. Nej. Vi går in på den eviga uppläsa frågan där ni har gjort våra människor. Ni har ändå gjort det förbjudna genom att byta uppläsare mitt i serien. Röd i ansiktet. Nej, men vi djupandas lite grann. Men det är ju så att ibland är inte uppläsare tillgängliga. Nej, så är det. När man inte har kontrakterat dem för en del serien. Så det var ju ganska länge sedan som Dockfabriken kom ut nu då. Så att nej, vi fick byta uppläsare. Jag tycker inte att det är så. Men det är en av de frågorna som skapar mest debatt. Ibland är ju livet som det är. Precis. Anna Jönsson är en helt ny bekant för mig. För oss också faktiskt. Vi fick provlyssna på ganska många olika innan. Lyssna på massor av olika faktiskt. Och vad var den som låg närmast i hur vi upplever vår huvudperson Klara? Det är nu förlaget hör av sig säga till en AI. Jag har pratat med henne. Jag har inte träffat henne, men det var hon och en person till som vi gillade bra av dem vi fick lyssna på, så att det är spännande med nya, för återigen så antalet uppläsare som ligger på de böckerna som blir 10-15 kanske. Och de går för runt. Så då är det intressant när det kommer in nytt blod. Sen är det svårt. Jag tror att det är jättesvårt att ta sig in som uppläsare. Om man inte är dotter till Trygen eller Lejning, då går det fortare. Så kan det vara. Nej, men det är intressant. Och det är alltid intressant också att höra hur man tänker när man väl väljer. Man har ju, även om du läser en bok, så har du en röst i huvudet. Och det där var ju lite spännande. Vi har lite olika. Helt. Vi hade inga problem med att enas som en kvinnlig inläsare. Men vi kollade på några vanliga också, just eftersom vi ändå gjorde en, och vi har två olika. Och vi hade helt olika. Helt vi kunde olika inte enas smak. Där. Nej, det var bara liksom tyckte jag. Ja, bara tyckte jag. De diskussionerna hade jag velat höra. Ja, det var, alltså, vi är ju inte alltid så här liksom, lika väl kommunikativa i verkligheten som i böckerna. Så det kan bli sådana där. Ja, precis. Typ bajs och sånt där. Ja, jättemogna. Apropå det där att vi skulle klippa bort någonting. Ja, precis. Men som sagt, alltså, hur och framförallt om man är två. Där man faktiskt i slutändan måste komma överens. Om ni inte lägger ut beslutet till någon annan. Så. Nej, men alltså just när det gällde Ransom Time så hade vi ju, där hade vi ju liksom bestämt oss för att det skulle vara en kvinnlig uppläsare från början. Så att där hade vi ganska lätt att komma överens. Vi lyssnade på jättemånga som sagt. Och sen så liksom gjorde vi en liten shortlist och sen så lyssnade vi oss igenom den också. Men den nya serien då, där var ju inte riktigt självklart att det skulle vara en kvinnlig uppläsare. Det fanns också möjligheten att vi kunde ha en kvinnlig till den första boken och en manlig till den andra boken. Eftersom vi växlar perspektiv där. Vi har... Ja.
Det är liksom olika huvudpersoner i de olika böckerna. Mm. Kusinerna heter det. Mm. Så att vi, men där kom vi raskt fram till en, hade vi också några favoriter och fick en av våra favoriter som du är bekant med. Bra val. Nej, men alltså för perspektivet är ju rätt så avgörande tycker jag, över så att säga, manlig, kvinnlig, gammal, ung. Vilka det nu finns för olika liksom. Jag tycker det är bra om det ligger ganska nära hur vi tänker att huvudpersonen pratar och sådär. Men när det gäller liksom den nya serien Kusinerna, då bestämde vi oss, då var det just där att vi ska ha en inläsare. Det är väl det vi har landat i nu. Ja, alltså, nu har vi väl landat i det, att det blir väl Sofia Bernsson då, alltså, förhoppningsvis, som kan läsa in allihop då. Men vi hade ju... Hade du flera jättebra förslag? Ja, det hade vi. Vi hade ju Mirja Turestedt, tror jag. Och så såg vi också, vad heter hon? Anna Maria Kjell. Ja, precis. Anna Maria Kjell, röst. Mm. Mm. Så hade vi... De hade vi också på förslag. Men vi var lite grann inne ett tag på att vi skulle ha en manlig, manlig inläsare till andra delen, eftersom huvudpersonen i den andra delen är en man. Men det har stupat på att vi inte kan... Att ni kommer att läsa mig! Vi kan inte enas om röst. Jag vill ha en bariton och Åsa vill ha en bas. Det är de här sakerna som man vill höra resonemanget bakom för att faktiskt kunna tänka på det när man väl. Vi tänker en del på det i alla fall. Det är bra. Men Sofia får ta och äta taggtråd mellan Nej, det kommer bli jättebra. Ja, helt övertygad om att hon kommer att göra en bra grej med, även med andra boken. Spännande. Ja. Men vi är ju som sagt en ljudboksklubb, och då kommer ju den här standardfrågan. Lyssnar ni själva på ljudböcker? Vad tror du mer? Jag lyssnar lite grann ibland, men alltså, inte alls lika inne på. Du bara provlyssnar. Ja, alltså jag har provlyssnat mycket, men jag har även liksom lyssnat sent på kvällen när jag ska sova och sådär. Jag promenerar, diskar, gör alla tråkiga saker jag gör med ljudboken, så är det inte tråkigt längre. Det är flera runt det här bordet som kör det. Och favoritinläsare, vi har ju haft nästan hela listan uppe kanske. Kanske du kan få komma till... Jag tycker Jonas Malmsjö, men han ligger ju högst upp på alla. Liksom. Det går inte, det är inte så himla radikalt. Och Fredrik Granberg är också bra. Men jag gillar ju också en skådis som heter Anders Jansson, inte komikern då. Han är inte så känd, men han har en jäkligt behaglig röst. Väldigt, väldigt trevlig att lyssna på. Och de kvinnliga har vi ju redan räknat. Sen så tycker jag att jag lyssnar ju väldigt mycket på engelska ljudböcker också. Och det som är intressant där är att det är mer teater och skådespel. Att du har flera uppläsare i samma bok. Det är mera skådespeleri helt enkelt. Också att man liksom hör... Ljudeffekter till och med ibland. Det är lite mer radioteater. Ja, det är betydligt mer jämfört med Sverige. Men jag kan ju tänka mig också att Sverige är ett ganska litet land. Om man tar USA till exempel, med många mer lyssnare, kanske man har råd med en ensemble liksom. Men frågan är om det alltid blir bättre. Det är ju liksom... Nej, men jag tycker det blir bättre ibland. Det är ju som den här dialogen är mer skådespeleri. När man lever sig in i det man faktiskt säger. Så att man levererar det med lite dramatik. Men just flera uppläsare... Det är ju inte speciellt vanligt i Sverige. Vi har Mattias Edvardsson som har gjort det i ett antal böcker. Mats Strandberg har en, vet jag. Alltså, det finns några, men det är inte jättevanligt. Nej.
vi lyssnade på någon Dag Öhrlunds när det var en kvinnlig och ett manligt perspektiv. Och då det var Anja och den manliga, kommer jag inte ihåg. Nej, kommer inte ihåg. Nej. Men annars så är det ju inte så vanligt. Nej. Jag såg att Lars Winkler och Sofia Berntsson skulle eller hade det? Ja, de hade den kommer i oktober eller september, oktober. Okay. Bara på grund av det de två. Så. Vad var det för någonting då? Jag kommer inte ihåg vad han hette för någonting. Nej. Ah, vi lägger det. Spännande. Viktigt det. Spännande. Ja. Ja. Det är bara för att vi tycker så mycket om dem. Ja, precis. Ja, det var vad vi hade i vårat frågebatteri. Ja. Nu tänkte vi fika, eftersom du har gått. Du har ju gått över en halvtimme här nu. Så nu är det dags. Så nu är det, vi vågar inte absolut inga andra. Nej, nu är det fika. Men vi tackar för att ni ville komma hit. Ja, tack själv. Ett trevligt samtal. Ja, och så slår vi ett slag för Ransom Time nu. För den kom ju i dagarna när vi släpper det här. Ja. Så att det är bara att kasta sig in och lyssna på hur viktig tiden är. Ja. Och hur spännande den är. Ja, och lite bra. Mycket roligare än att bara diska. Ja. Det går till och med att göra när man... Okay, det var det bästa sättet. Lyssna på vår bok, det är roligare än att diska. Tack.